We sacrifice our blood, we kill for honor. We are the holy ones, our armor stained with blood. We kill the dragon. In glory we return, our destination sent. We slay the dragon. No more living in fear, it's time to raise our king. We made it happen. We are the chosen ones, we sacrifice our blood. We are the holy ones, our armor stained with blood. We kill
We got a bomb! Yeah, can we get a bomb? Okay, Mario. Fel! Backa och gör om! Digger Bob, det är min favorit! Och så vet du nu, säger du såhär, vad säger jag? Jag älskar Digger Bob! Jag älskar Bob! Jag älskar Digger Bob! Wow! Digger Bob! Kör! Digger Bob! Ja, jag ska Digger Bob! Ja, det räcker. Vi har bara satt upp i hytta på. Tyder hon med allihop här. Ja, Jocke, gå lite närmare. Gå lite närmare. Typ där, så kan jag ställa dig där. Precis där, ja. Ja, och så upp vänt. Vänta, jag stoppar. Kör då, det är som en jävla video. Nej. Jag gör för att jag ser en till faktiskt. Nej, vad? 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 Nej, Earthquake!